spöken som fanns har nu skingrats och Mohamed Al-Hakim gör sig redo för att blåsa igång. Djurgården är blått, Hammarby vitt. Schiller. Asoro sticker i djupet här då. Joel Asoro in i straffområdet mot Kurtulus. Kan han ta sig förbi Joel Asoro? Men det är bra redan Blasevic. Vilken ny hörna för Djurgården. Sen tillbaka till Eriksson. Torén-matchen skickar in den här mot Isak Hien. Tillbaka till Bojan Itien. Besara. In till Travalli. Bubakar Travalli! Och här då Ludvigsson med öppet läge med Djurgården. Dennis Kolander sätter fart på det här sättet. Gustav Ludvigsson med snabba stegen i straffområdet. Kolander försöker nå dit. Och Marie Ekdahl är på den där bollen som tvingar Jakob Widell Zetterström till en jätteräddning. Sandberg till Kolander. Fin mottagning. Skickar in den här in i mitten. En bra räddning av Widell Zetterström. Och returen är Gustav Ludvigsson så nära på. Försvarsspelare. Kan på så sätt göra det mindre där inne. Schiller lyfter in den här som tar i ribban. Rasmus Schiller, det är inte över den. Färre Harris hade finast. Men i räddning från Davor Blasevic. Öppna upp ett försvar. Davikhem kan sätta fart på det här sättet. Och Harris Radetinac med sig här ute till höger. In i mitten finns Joel Asoro. Radetinac petar vidare för Banda. Emanuel Banda petar in och här är Davikhem! Ställer sig upp här nu. Gustav Wikheim ensam djurgårdare in i straffområdet. Väntar in några. Elias Andersson kommer fylla på. Wikheim utmanar in mot Andersson som tar emot och skjuter strax utanför. Ska söka inläggen här igen. Från Jas. Och här då. Astrid Selman i ribban. Shit, vilken nick. Travalli med inlägget mot Björn Paltsen i ribban igen för Hammarby. Andra ribbträffen på kort tid för Jesper. Det fick kvitteringsläge men de vinner inte och där är det slut. Djurgården tar andra raka derbysegern mot Hammarby efter att Gustav Wikheim blivit matchens enda målskytt. Ja, Gustav. Ta oss igenom dina två första minuter på planen idag. Jo, jag kommer ut på och så ganska tidigt där så klarar jag vinna ballen från bäcken och så löper jag framåt och spelar ut till Harris tror jag där. Harris och Banda gör det bra ut på sidan där och så fortsätter jag bara in i boxen så kommer ballen till mig och så går den i mål och så kan jag fira som en galning efterpå. Så du inledde och avslutade anfallet. Hur var känslan där och få göra 1-0? Nej, det var vanskligt att beskriva så det var helt fantastiskt liksom. Det var en skikkelig härlig upplevelse. Så man är nästan helt sån utmattad nu liksom. Man är nästan trött. Det var deilig. Har du hittat en formtopp eller känner du att du har liksom akklimatiserat dig mer nu eller är det liksom hur känns det i kroppen och i formen så där? Jo, det känns okej alltså. Jag har känt mig okej en period nu egentligen. Så vi får bara fortsätta jobba på, knokla på träning och så får vi se om det håller sig och fortsätter att kunna bidra sånt som det här. Ja, Tolle sa det att det finns väldigt mycket bra fotboll i dig som folk inte har fått se ännu. Så att vi hoppas vi får se mer framöver då. Ja, vi får hoppa det. Jag tror det. Ja, Magnus Eriksson, hur skönt är det att vara lagkapten för ett lag som gör en sån här derbyinsats? Nej, men det är magisk inramning, magisk seger, prestationen i sig, den kan vi prata om senare. Men det handlar om att vinna och det gjorde vi idag så det känns otroligt skönt. Det kändes rätt tufft där ute emellanåt, det smällde på och du fick några rejäla kyssar. Gav du tillbaka också? Ja, lite lagom tycker jag. Så att, det var bra. Nej, men det är som det ska vara och jag tycker Mohamed höll en bra nivå. Så att, men det är så jäkla skönt. Och firandet efter matchen kändes som att det aldrig ville ta slut. Var det någon slags rekord i antal sånger?
Jag tror det. Jag tror att i alla fall under mina år här så en av de absolut skönaste segrarna liksom. Det var eufori liksom från, jag vet inte om det har med att vi känner att vi kanske inte presterade på topp, men vi vinner ändå, det är ett derby och allt vad det innebär. Så att, det var eufori hela vägen in och så jävla skönt. So Emmanuel Banda, take us through your two first minutes on the pitch. First of all, like really difficult coming in such a intensity game. But after I think the third minute, when I managed to get the assist, I really had a lot of confidence going forward, and I felt good afterwards. And assist, boy! I was glad that I managed to contribute today, that my friend had to score a very important goal in today's game, and I'm really happy about that as well. Yeah, you often make points when you when you're playing from start or your substitute. How does it feel to? In this kind of game, just in front of the Sofia stand, how does it feel to be contributing to the victory? It feels really good because I really needed I really wanted an assist, I would say, because last year I managed to score some goals, but unfortunately I couldn't have an assist. And it coming in this big game today is something that I'm really proud of. I'm happy that I managed to contribute in front of the stands, the fans, everybody who was there. They were with us from start to finish, even when we had pressure in the last 15 minutes, they cheered and they gave us the extra energy to push, and that's something that I'm proud of and very happy to be part of this amazing family. Hjalmar, 1-0 mot Hammarby. Hur är känslan så här en timme efteråt? Otroligt, det är total eufori. Hur kändes matchen ur, från ett backperspektiv så att säga? Stabilt faktiskt. De hade väl några farligheter såklart, det går inte att förneka. Men jag tycker vi är cyniska och rätt tunga genom matchen. Och alla är rätt samspelta och rätt liksom, medvetna om att vi ska vara ett jäkligt tufft lag att möta idag. Så det är jag jävligt stolt över. Det kändes som att de hade ju väldigt mycket boll, framförallt i första halvlek. Och ni fick springa mycket och ligga rätt. Men det kändes som att ja, det var väl ett par farligheter där i första, men i övrigt så kändes det ganska lugnt och tryggt ändå. Håller du med? Ja, men det är precis det jag menar. Det blir väl så att man får alltid ett par lägen, om det är halvlägen eller bättre lägen, om man har så mycket boll. Men jag tycker ändå vi styr bort dem tillräckligt mycket för att de ska få de här 100% målchanserna, och det gör vi jävligt bra, så det är jag jävligt stolt över. Och 27 000 åskådare på plats, varav kanske 22-23 i Djurgården åtminstone. Hur var det att spela inför supporterna idag? Fantastiskt. Det är alltid så på hemmaplan, och speciellt när det är derbyn så märker man att de är extra taggade, precis som vi. Så det är definitivt en 12:e spelare, och de ska bara veta hur mycket de betyder. Ska du fira någonting nu eller? Det kan du göra på. Ja, Isak Hien, 1-0 mot Hammarby. Hur är känslan? Fantastisk känsla. Det känns inte riktigt som att vi kom upp i nivå rent spelmässigt, men i det stora hela så gör vi ändå en okej insats, och sådana här matcher, det är bara vinst som gäller och vinst som betyder någonting. Det spelar ingen roll riktigt hur det ser ut, det kan man kolla på efteråt vad man kan göra bättre och så, men så känslan man vill ha efter matchen är bara vinstkänslan, så det är den vi har. Hur var det att försvara mot Hammarby då? De har ju rätt mycket boll och de kommer till en del avslut, framförallt mot slutet där de har två i ribban. Hur kändes det där bak? Det kändes som att vi hade okej kontroll på dem ändå. Det var ju några gånger de hittade emellan backlinje och mittfält. I och med att de är ju bollskickliga, de är inget dåligt lag. Så de är ju bra på det, men i det stora hela så tycker jag vi försvarar oss bra. Sen i slutet så chansar de lite, tar upp polsen en del, så det är många i boxen. Om man spelar så i en kvart, 20 minuter, då blir det någon boll hit och dit som är nära. Så skönt att vi kom undan. Och du tog dig upp i offensivt straffområde ett par gånger också. Det är väl där i första framförallt där du har någon, hon ser ut som ett väldigt bra läge. Ja, verkligen. Verkligen, jag är helt ren. Jag tror det är Harry som plockar deras sista gubbe där som är längst bak. Han tar med sig han och sen... Så jag är egentligen helt ren. Jättebra inlägg från Viktor också. Kanske fick lite för mycket tid och tänkte lite för mycket. Vet inte riktigt vad som hände, men ja, så länge bara att vi vann så är det allt som spelar roll. Ja, och du är lagdelen där. Främsta uppgiften ändå är att hålla nollan. Hur skönt är det att hålla nollan i en sån här i ett derby? Nej, det är jävligt skönt. Alltså, det ska man inte hymla om. Det känns som att vi har tagit kliv
för varje match som går och vi blir mer och mer samspelta, så det är jävligt skönt att man får en nolla på det också. Det blir ett kvitto på att man gör det bra liksom. Hur bra trivs du Djurgården då? Jävligt bra. Ja, då hälsar vi välkomna till presskonferens efter matchen mellan Djurgården och Hammarby som slutar 1-0. Och vi ger ordet till gästande tränare Marti Cifuentes. Ja, first of all, congratulations Djurgården for the victory. All the derbies, emotional game with a lot of things happening. But obviously a bit disappointed about the final result. I think that we started the game quite all right. In the overall on the first half, Djurgården got three goal chances, two of them on set pieces. We usually are quite good there. But actually they got those situations and individual action from Asoro where they find the pocket and they turn. Good action, and then we got two very, very clear situations, you know, almost inside the small box. So I think that in that half, if we score one of these chances, and we are talking always about the same, the picture of the game can change. Then in the second half, I think we start quite strong. We create again a new goal chance, and then the game we start to lose a bit the flow of the game, a lot of interruptions. Just in case someone asked, Davor got already problems during the warm up on his adductor hamstring ish. So then he was getting some feelings there, and with all those stops, I think that we lost a little bit the grip of the game. And then in one action that we knew that Djurgården is really good on the transitions, they scored this goal in a zone where we know that it's very critical to lose the ball. And then from that, of course, in the last 20-25 minutes, we tried to push more. We got these two crossbars, but the game was more up and down. And it's difficult. I didn't like so much the development of the game on those minutes. But I know it's very difficult. We had some good periods when Jeppe was dropping out. We closed with three, with Edwin and Mohanad plus him. Then Bjorn defensively could be fullback, but then joining the attack. But still, it was difficult. They were defending low quite good, and then we have the good positions to regain the ball high. But in the overall, obviously not our best game, but still with clear goal chances to obviously change the result. Tack för det. Thomas Lagerlöf, varsågod. Ja, håller med i stora delar av det där. Hammarby har mycket boll hela matchen egentligen. Bortsett från som Marti säger i andra halvlek när det börjar svänga lite och blir avbrott och jämnar det väl ut sig. Men vi vill inte att Hammarby skulle ha så mycket boll. Att de får ha den lite, ingen större fara. Men vi hade velat ha lite mer boll själva emellanåt. Men det var ingen större fara. Första 30-35 då, som Marti är inne på, så har vi tror jag tre klara mål. Tre, fyra målchanser varav två stycken. Både Joel och Isak är ensamma med målvakten inne i boxen i stort sett i fem meters i målområdet. Så chansmässigt så kändes det okej. Däremot mot slutet av halvleken så blir vi för utdragna och då är Hammarby skickliga och spelar igenom oss och skapar ju två jättelägen de också på slutet. Så att chansmässigt jämn första halvlek. Och vi kommer ut dåligt i andra också vad det gäller vårt eget passningsspel. Så vi får kämpa på och försvara oss och kontra och sen får vi in... In energi, nya byten och få betalt med mål direkt. Och sen efter det så ser ju matchbilden ut som det gör. Hammarby försöker trycka på och vi får ju ganska bra kontringslägen. Och hade väl flera möjligheter att stänga matchen innan Hammarby vaskar fram någon nick i ribban och så på slutet. Så att spelmässigt, inte vårt bästa derby. Det är väl kanske vårt sämsta derby spelmässigt. Men då vinner vi. Sån är fotbollen ibland. Vi har spelat ut motståndarna i flera derby och stått där med noll poäng. Idag var det våran tur. Och det är en styrka att se till att vinna fotbollsmatcher även när man inte riktigt får den matchbilden som man vill ha. Tack så mycket. Då bjuder vi in media att ställa frågor. Så håll upp en hand så får ni ställa frågorna i micken. Ni får gärna ställa frågor till Marti på svenska så hjälper jag till om det behövs. Ja, tack. Tolle Vika in, vad säger du om hans inhopp? Jättebra. Väldigt glad för hans skull att han fick betalt och visa upp för alla vad han kan. För han har haft en tuff vår. Med både skadeproblem och lite speltid. Så ett jättebra ut i träning hela tiden efter att vi startade om och gjort bra inhopp senast mot Sundsvall och bra här idag också. Så att,
en bra spelare som har väldigt mycket mer i sig än vad ni har sett så här långt. Så vi hoppas att det kommer lyfta ännu mer från det här. Väldigt kul för hans del. Och för hela Djurgården såklart. Först, vad säger du om Isak Hiens insats? Väldigt bra som vanligt. Har utvecklat sitt fotarbete och sin följsamhet otroligt senaste halvåret. Så att han presterar på toppnivå varje vecka, det bör vi vänja oss vid. Sead Haksabanovic var ju inte här. Jag såg en bild på Instagram när han satt och följde matchen. Vad är sagt med honom? Sa han, har han sagt tack och hej till er, eller vad liksom är status där? Ja, han har inte varit här och sagt tack och hej. Sen var statusen i övrigt får du prata med honom och Bosse om, men han har inte varit här och sagt hej än. Fråga till er båda egentligen. Tabelltoppen är väldigt lång och jämn. Vad kommer det krävas för det laget som ska lyckas rycka åt sig någonting i den här upplagan av Allsvenskan egentligen? Vill du börja? Ja, du behöver ju ta poäng. Vi hade en vår där vi tog för lite poäng. Och det gäller att fortsätta tro på sin spelidé, så tror jag det för alla lag. Vi måste tro på vårat och fortsätta göra rätt saker. Så får man poäng med sig. Det kommer vara en tuff och jämn serie, tror jag, länge. Det finns många lag som är väldigt bra i år. Så att det handlar bara om att göra sitt bästa varje match och försöka få med sig poäng så mycket det bara går. Det finns inga enkelt sätt. Yeah, I think that the picture I got before coming back to Sweden, it was actually this one, that these 6-7 teams that have a very good level, but the competition is very, every game is very difficult. I remember when on the last first games we won 5 in a row, they say, it's easy calendar, but then you can see how many top teams are dropping some points in some of those games, because it's difficult. So I think that nothing will be decided in the next 7, 8, 10 games, and actually will be quite tight. That's my impression, because there are some teams that we are there, and obviously the one who gets this flow that they increase the confidence in the next weeks obviously will help. But I will be very surprised if in the last 4 or 5 games everything is already decided. En fråga till Tolle då. Under våren hade ni aldrig 2 segrar i rad. Nu har ni 3 raka. Är det något som har hänt med Djurgården? Nej, men jag har varit inne på, vi har ju pratat mellan matcherna också, att vi presterade bättre spelmässigt än vi fick resultat, och det är någonting som vi har pratat mycket om, att det handlar om att göra skillnad i alla delar av planen hela tiden. Du vet inte vilket steg som kommer att avgöra en fotbollsmatch, och nu har vi haft 3 matcher då vi har spelat väldigt bra, både mot Varberg och Sundsvall, och vunnit ganska komfortabelt. Idag var en väldigt, väldigt tuff match mellan 2 bra fotbollslag och fullsatta läktare, och då fick vi med oss poäng idag också. Ju mer man vinner fotbollsmatcher, det bygger ju på självförtroende, och du vet att du kan vinna fotbollsmatcher och ta dig ur svårare situationer också. Så att vi tränar på bra. Det är väl det enda svaret, och det på den tidigare frågan från Noah också, att ska du hänga med i den här serien så gäller det att träna på. Du kommer behandling för hela truppen och prestera på träningsplan varje vecka, för annars kommer du inte prestera när det blir matcher. En fråga till Marty. Hammarby har trots många målchanser svårt att fortsätta göra mål och öppna spelet. Är det någonting du är orolig för, eller hur ser du på det? Yeah, obviously we would like to be have more accuracy. I remember, I think it was second game week when we played Sundsvall away, and we got 4 goal chances in the first half and we scored 4. So now obviously football games are decided by how efficient you are in front of the goal and how good you defend, obviously, inside the box. But I think that we are doing a lot of good things. Today we play against a team that is very strong on managing both emotionally and tactically a bit imbalanced situations. They defend in a way that, many times we break their first line of press, and many times there are central backs, they need to jump, and we miss the just last pass, the just touch that was not good enough. But otherwise, it's almost a 1v1 against the keeper. But I think that's one of the strengths they had. And I would say that we are now in this moment where this half pass, this half touch is not good enough. And that's why we don't create even more.
But I remember in the second half, Gura had the situation very close to the box, and then the last touch, the last finish is not good. Otherwise, it's a clear, clear goal chance. Astrid has a situation in front of the box when the central backs are dropping, and he has a lot of space to kick, and unfortunately, it's not a goal. So I think that we are there, and when we analyze not only the final chances, but this small difference in the last touch, we are there. I think it will come, but obviously now we're in this moment. And as I said to the guys, now we need to try to collect as many points as we can by kind of surviving as it happened last week against Häcken, where we managed to get 1 point in the last minutes. But when we analyzed the first 60 minutes, it was perhaps a game that months ago could we lead 3-2-0. But now we're in this moment. And I know that this will not happen during the whole season. I'm sure that we're going to turn it. But now is when we need to be very resilient mentally and very tough. And keep on believing in what we are doing, because I'm sure that it will come again. Har vi något? Ja, Victor. Nej, men jag kan ställa en fråga till Martin. Ni ligger ju fyra igen, förvisso haltande tabell, och har mött alla de tre lag som ligger före er på Tele 2. Är du besviken på lite, lite slår, Victor. Förlåt. Tack. Ni ligger fyra i en haltande tabell. Ja. Ni har mött de tre lag som ligger före er. Ja. Är du besviken på att ni inte har besegrat något av dem? Hjälpa. I'm disappointed to drop points against whoever is the team. So I have full respect both for Jugoren and I don't know who is the last in table now, Dejafors, whoever it is, Sundsvall, whatever. I have full respect. So for me, all the games are difficult. Obviously, we want to collect points against the teams that are close to the table, but at the end of the season, what is important is to collect 65, 70 points, whatever it will be. So that's the main target. Obviously, I think that when we analyze the game today, it has been very tight, decided by very small details. When I see the games against Oiko, against Malmo, the same. So sometimes the coin flips on your side and sometimes not, but I think that we are competing really well against those teams. Har vi några fler frågor? Då tackar vi båda tränarna för idag. Tack.